Vad heter du och hur gammal är du? Jag är 29 år gammal. Jag heter Magnus Hellberg. Ja. Spelar i Sankt Petersburg, Ryssland. Vad gör ni denna vecka? Denna vecka så har vi samlat en massa hockeymålvakter. Och jobbar på teknik och målvaktsspelet så alla är redo för nästa säsong. Vad tycker du om honom då? Är det en bra tränare? Jag är faktiskt väldigt imponerad. Jag är otroligt glad för Knivsta kommun att det här är verklighet nu. Och jag tycker det är väldigt häftigt att det är byggt i trä. För på något sätt tycker jag ändå det speglar svensk stolthet på något sätt att allt är gjort i trä. Så jag är faktiskt jätte imponerad. Jag tycker det är otroligt kul att få vara här, speciellt när det är så nybyggt och få med och dela det. Har du spelat hockey då? Oj, jag började spela hockey när jag var 5 år gammal. Jag är från Uppsala från början, så jag är inte uppväxt så långt härifrån. Men vad är det som är din motivation till att du spelar? Det är att det är så otroligt roligt. Ja. Jag brukar säga, när folk frågar vad jag jobbar med, så brukar jag säga att det är inte mitt jobb, det är min hobby. Men att jag har min hobby som jobb är otroligt kul. Nej, att det är kul att spela och tävla och vinna. Och att man får som jobb och får fortsätta spela nu när man är 29 är ju otroligt. Men du gillade, men vad skulle du göra från 1 till 5? 6. Vad tycker du min främsta styrka skulle nog vara att jag är lugn. Eftersom jag är målvakt så försöker jag visa mitt lag att om jag är lugn där bak så blir resten av laget lugnt också. Jag kan inte stressa upp mig så mycket. Så. Om du skulle kunna välja ett lag som du skulle vinna, vilket skulle det vara? Ett lag som jag skulle vilja vinna. Ja, nu eftersom jag spelar i Ryssland så är våra värsta konkurrenter CSKA och Moskva. Eftersom jag spelar i Sankt Petersburg, så det skulle väl vara dem. Ja, men det får jag. Tack så jättemycket. Ha det så bra.